När vi följer Jesus så kommer vi bli hatade och förföljda för hans namns skull. Det är ingenting som man kan undkomma. Utan vi kommer få lida för Herrens namns skull. Och vi måste vara beredda att till och med dö för honom. Några av oss kommer till och med bli mördade. Men alla vi kommer inte bli det, men några av oss. Men vi måste ändå vara beredda att dö för honom. För han har sagt till mig i en dröm en gång att Jimmy, om du inte är beredd att dö för mig så kan du inte komma till himlen. Inte exakt citat. Men jag fick den informationen i en dröm. Att om jag inte är beredd att dö för Jesus, så eftersom han dog för mig, så kan jag inte komma till himlen. Och vi måste förneka oss själva, sluta synda. Gå ur världen, vi lever fortfarande i världen, men vi måste sluta vara en vän med världen och inte bry oss vad andra människor tycker och tänker och inte vara politiskt korrekta så kallat, utan vara Jesus korrekt och sprida ordet till alla när vi får en möjlighet. Som Jesus sa i Markus 16:15, gå ut i hela världen och predika evangelium till hela skapelsen. Och som det står i andra Timoteusbrevet 4:2. Predika ordet, träd fram i tid och otid, bestraffa, tillrättavisa och förmana med all tålamod och all undervisning. Så vi kommer få lida för Jesus. I första Petrusbrevet 5:10 så står det: all nåds Gud som har kallat er till sin eviga härlighet i Kristus, han ska upprätta, stödja, styrka och befästa er sedan ni en kort tid har lidit. Och det är vårat liv nu som är en kort tid. Och vi måste lida. I första Petrusbrevet 2:21 står det: detta har ni blivit kallade till. Kristus led ju i ert ställe. Och efterlämnade ett exempel åt er. För att ni skulle följa i hans fotspår. Vi måste förneka oss själva och plocka upp vårat kors. Och det är tungt och då kommer vi få lida för Herren. Men det är den enda vägen till himlen. Det är att få lida för Herren och som sagt göra vad han säger, lyda honom. För då kommer vi bli hatade av den här världen. Vi passar inte in längre för världen, för vi är vän med Gud. Men det måste vi vara för att komma till himlen. Ha det bra.